Du har handlat avokados. Det fanns bara jättehårda. Men det är en vecka kvar till fredagsmyset. Fortfarande stenhårda. Ingen skillnad. Lite mjukare. I övermorgon måste den vara mogen. Mjuk. Nu ska det mixas i tacos. Men den är ju brun inuti. Man blir alltid missnöjd när man kommer hem. Alltså, jag gör väl som alla andra, klämmer lite och känner. Men ofta köper de här så man får klämma 100 på 100 innan man hittar den. Ja, det är svårt. Jag hoppas att jag lyckas nu. Oftast är de ju inte mogna eller övermogna. Jag har jobbat lite grann i butik också. Men har, när man väl har fått jobba med frukt så tycker jag det är omöjligt att se om en avokado är bra eller inte utanpå. Svenskarna äter mer och mer avokados. På 5 år har importen fördubblats och nu äter vi 16 500 ton avokados per år. Avokados är en känslig stenfrukt som inte gillar kyla eller värme. Vilken temperatur är då bäst för en avokado? Här går åsikterna isär. Enligt Kristina Mattsson på Jordbruksverket, som är expert på frukters mognad, så är den idealiska temperaturen 14-15 grader. Kallare, risk för köldskador. Varmare, risk för att de mognar för fort. Livsmedelsverket säger däremot att avokado ska förvaras betydligt kallare, mellan 5-13 grader. Vi bestämmer oss för att ge oss ut i några ICA och Coop-affärer och undersöka vilken temperatur de har i sina hyllor för lösa avokados. Vad är det för temperatur då? Jo, det var bara ett fåtal som hade den idealiska temperaturen som Jordbruksverket rekommenderar. De flesta hade det kallare och i 3 Coop-butiker var temperaturen under 10 grader. Sen finns det också vad affärerna säljer som ätmogna avokados. De är ofta inplastade och betydligt dyrare. Men du, det finns ju också sådana som är färdigmognade. Ja. Sådana här. De kostar 50% mer. Är det värt det, tycker du? För jag är min fru lycklig så kan det vara det. Jag brukar inte ta. Jag har lite dålig erfarenhet av det. Så de som ska vara färdigmogna, så de kanske är för mogna? Ja, det är min erfarenhet. Och är de hårda då? Stenhårda? Vad gör man då? Då får de väl ligga mogna lite. Då kan man lägga dem vid typ äpplen så kan de mogna fortare. Hur resonerar man då på affärerna kring avokados vad det gäller mognad, förvaring och behandling? Ja, Coop var den kedja som hade kallast förvaring av avokado i vår koll. Jag ska träffa Sara Bengner, deras provkökschef. Det här, helt vanlig avokado, köpte i Umeå för några dagar sedan. Mm. Vad säger du om dem? Stenhårda, inte mogna. Varför är det så? Varför ligger de helt omogna i era butiker? De lägger ut alla typer av avokado. Både omogna, ätmogna och därför för att du som kund ska kunna välja själv. Om du vill ha dem hemma i 7-8 dagar i en fruktskål så kan du göra det också. Men sen har ni också då mogna att njutas. Färdiga. De här är färdigmogna. Ja. Och så kostar de 50% mer. Precis. Och jag tänkte själv så här, varför gör de det? Och nu har jag tagit reda på att det är för att de här hanteras liksom manuellt. Det är en person som faktiskt sorterar de här efter mognad. De är datummärkta och sorteras. Liksom, det är helt enkelt mer personligt engagemang i de här än i de här. Försäljningen av avokados har ju fördubblats sedan 2008. Mm. Hur kommer det sig? Är det därför ni inte hinner med så att ni får fram en massa avokados som inte är mogna i tid? Ja, det vet jag inte. Däremot så tror jag att trenden beror på att väldigt många har mindre, liksom, vill äta mer fettrik mat. Och det här är en väldigt bra fettsyra i de här. Jag tror att det är en väldigt populär produkt för att det faktiskt är så att många väljer bort kolhydrater idag. Vi var ju uppe i Umeå och mätte temperaturen där ni förvarar avokadoserna där. Ja. Och där visade det sig att i 3 av de butikerna så var det alltså under 10 grader. Det vill säga, då blir den avokado köldskadad. Det finns i alla fall risk för köldskada under 10 grader. Och den ska ju vara varmare. Alltså den ska helst vara från 14 grader upp till rumstemperatur. Och det är någonting som vi pratar med våra butiker om. Och om det är så ska vi bli bättre på det. För det är jätteviktigt att vi hanterar de här rätt så att de faktiskt håller rätt. Att hitta en perfekt avokado verkar vara lite av ett lotteri. Det kräver mycket både av konsumenten och affären. Vill du veta mer om hur Livsmedelsverket och Jordbruksverket resonerar och även få tips på hur man hanterar avokados? Besök oss på svt.se/plus.